Hur mår ni? Jag mår bra. Vad kul att ni är här idag. Och vem brukar säga så? Inte mindre än vi var alla Julia. Och det är precis honom jag ska prata om idag. Och det är om, ja, kingen jag ska prata om idag. Alltså, vi var Julia. Ja, jag sa ju det. Ja, jag är inte van med såna här videos, utan jag lägger upp det jag känner för. Och nu känner jag för att lägga upp detta, just det här videon som vi var Julia. På grund av hans nya koncept. Men jag ska inte köta allt för länge, men det jag bara säger är att jag lägger upp det jag vill lägga upp och jag vill lägga upp detta. Så att vi kör igång i dagens video med tempat ännu, han har viva livet. Så säger jag, hämta på kockskola och ut det bak i soffan. Så kör vi igång i dagens video. Ulla, rulla bandet! Julia då, alltså, ja, ska man säga. Han är ju som sagt fortfarande min topp 1 på listan, fast han har fått byta helt ny content på grund av att YouTube är YouTube. Ja. Alltså jag har inga ord egentligen för detta när det gäller YouTube överlag. Alltså, de ändrar på allting och det är, nej, alltså jag... Alltså, jag vet inte vad jag säger, det är helt sjukt alltså. Men alltså det, jag tycker om alltså gillar ju väldigt, väldigt mycket. Alltså han är ju grym på det han gör. Och jag älskar ju hans konspirationsteorier. Jag älskar dem när han kör detta med Sims och så grejer och det. Men nu har ju YouTube förbjudit detta på grund av att, eller jag vet inte anledningen till varför, så det är ingen som vet egentligen. Men, alltså jag tycker bara det är jävligt synd med tappade, jag älskar konspirationsteorier. för allt det här med Simpsons som har gjort, många, jag vet inte, det kanske 4-5 klipp, jag vet inte. Ja, visst är man. Och vissa konspirationsteorier, alltså, ja, det kan ju vara både osanna och sanna, det beror på hur man själv ser på saken. Men när det gäller Simpsons så har ju Simpsons alltid haft prickat rätt. I många synes har de prickat rätt att Donald Trump skulle bli president. De prickat rätt att Donald Trump skulle åka ner för trappan. Och det var någon, ja, där bland människor där de har tappat skydd och det hände verkligen. Donald Trump bytte statsminister, så president i regeringen. Och att det även var lite valfusk i USA, det hände verkligen. Och mycket, mycket annat. Så det är lite läskigt i nummer. Men så här, nu har ju stackars kingen då, Eva och Julia, fått byta koncept. Han har blivit ställt som en lite verse, och som en drama. Inte för att han blir någon nyhetskanal eller så, eller jag vet fan inte. Alltså jag gillar ändå det nya content han gör. Han gör ju jävligt bra nu. Men man kommer ju sakna hans konspirationsteorier och hans... Och se hans energi när han stressar på som han gör och grejer. Och man kan alltid... Man kan alltid gå tillbaka till alla videor som inte YouTube tog bort dem. Jävla. Om inte YouTube tog bort de videorna som han har gjort. Vilket vi inte hoppas att jag gör. Eller de. Inte han. De. Fyra YouTube. I alla fall. Nej, jag ska inte hålla mig. Men alltså. Ja, man kan faktiskt säga. Men. Alltså, jag är ännu fullt i varje video sedan dag ett. Sen första gången han drar upp videos. Eller kanske inte första gången, men typ. Så hans första konceptionstrid, eller jag kommer inte ihåg, men jag följde han jävligt länge, så han typ började. Så att, ja. Nej, så är det. I alla fall, jag bara säger att du är kung på det ändå, alltså du kommer ändå vara etta. Förhoppningsvis ändå, men alltså jag tycker jävligt synd ändå att... Det blir så här, att YouTube är inget vett.
Nu kanske de besöker mig i YouTube. För jag säger att de ringer huvudet. Men kan de inte ta emot kritik så... det är det mitt problem. Jag skitlar i YouTube. Kan de inte ta emot kritik så... Ja, vi ser bara hur löjliga de är. Men jag tycker även att de inte, att de har... Att de inte tillåter konspirationsteorier och det längre. Så undrar då hur det blir med... Gordon. Debo. Jag vet att han också har konspirationsteorier. Han har varit på mycket med... Illuminati. Illuminati. Ja, exempel. Gordon Debo har på med det. Illuminati. Och Illuminati och konspirationsteorier, det verkar vara jävligt känsligt för YouTube. Alltså jag har faktiskt börjat fundera på om inte YouTube och även Facebook har något samarbete med Illuminati, om nu Illuminati ens existerar. Eller vad tror ni? Ja, jag vet inte. Alltså ingenting för folk förvånar mig längre när det gäller den här världen vi bor i. Alltså, det skulle förvåna mig om Illuminati finns. Och jag vet inte varför YouTubens förbjuder konspirationsteorier, om det nu inte är sant. Om det nu konspirationsteorier är någonting som inte stämmer. Eller det stämmer, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså det jag tycker bara här är så lätt. Alltså YouTube kommer med så många nya regler hela tiden. Man får inte göra sig, man får inte göra så, man får inte göra det, man får inte göra sig, man får inte göra det. Alltså, vad fan ska man göra på YouTube? Vad fan ska man göra på YouTube då? Ska man bossa och prata med sig själv? Ska man spela spel? Ja, man får inte ens göra det. Man får inte spela spel på YouTube, för det är copyright. Eller reklam. Eller vad fan är det? Alltså, inte ens jag har koll på alla dessa regler som YouTube håller på med. Vad fan har koll på alla dessa? Nej, skitsamma. Jag vill bara syva. Jag bara tänker på det och prata om det. Alltså, jag hade också en plan på hur jag skulle... i den här videon, men det... Skitsamma. Du gör ett bra jobb ändå, Ivar Ivland, och det... Och som... Jag gillar... Alltså, det nya du gör också, men det kommer ta ett jävla tag med det, så är det här, alltså. Men som alltid längtat efter, äntligen lägger jag upp en video om någon getman eller Simpsons eller vad som helst. Ja, det saknar jag. Pusha på getmannen som du lovat. Men ni kan inte göra det på grund av YouTube. Nej. Det är mycket som du har lovat nu. Men tyvärr, det är inte ditt fel att YouTube är dum i huvudet. Att de ska förstöra för både dig och andra YouTubers. Ja, jag tycker det här är fel. Alltså, jag lider med dig, men det, alltså, jag har inga ord. Alltså jag blir... Nej. Alltså, jag tänkte vad jag ska säga i mitt huvud om den här videon, att den skulle bli bra. Den blir väl bra, eller ja, nu har jag ändå lagt upp en video. Skitsamma. Ja. Nej, men då, alltså... Jag är inte bra på att göra så här videos, jag vet inte ens varför jag gör det. Jag gör det bara för att, liksom. Men i alla fall, Kingen, all kärlek till dig, Julian. Du är ändå grym på det du gör, och jag hoppas att YouTube inte tar bort alla dina videos som du har gjort med Getmannen och Simpsons och Michael Jackson och alla vad du nu har gjort. Jag har inte kvar på alla videos. Men i alla fall, jag har inte så många prenumeranter som ändå, så det är inget, eller jag kan säga ändå. Glöm inte att bocka in notisklockan och trycka på prenumerationen i kanalen, det var som helst. Jag är inte bra på detta. Nej, men i alla fall, jag har inte många YouTubers, jag har inte så många jag har inte så många prenumeranter på min YouTube. Jag är på min gamla kanal. Jag hade det här 500-600 prenumeranter på min gamla kanal. Men där var jag ju tvungen att stänga ner på grund av att YouTube tog bort alla mina rättigheter på grund av copyright eller bla bla bla. Fan, jag snackade uppåt av hela, jag vet inte fan, hela YouTube-knoss. Men jag har inte så många prenumeranter ändå, så att
Det är för att jag lägger upp så mycket videos. Jag lägger upp det jag känner som sagt för. Men ja. Liksom får jag ännu mer kramt så kanske jag har lite mer glöd att lägga upp någonting. Kanske inte blir så roligt. Nu försöker jag veta hur många videos har jag. Jag vet inte hur många videos har. Skitsamma. Jag har inte ens koll på hur många videos har. Men det var väl det som jag ville säga. Även om det inte blev som jag hade tänkt. Men ja. Så sagt. Ah, jag kan inte säga.